Ett av Skånes vackraste lag, HK Björn, som alltid får plats, och Micke Andersson är ledare för ett gäng som är vilka då? Det är pojkar 10 idag som vi har här idag, och sen så har flickor 12, är jag inte riktigt, jag har varit med, vi har delat oss detta år, så de är också här idag, och sen så kör jag med ett annat lag lördag söndag. Varför gillar ungarna det här upplägget så mycket? Alltså vi var ju första året förra året vi var med, och de älskade, och då var ju småsyskor med och så. Och det var ju förlåt att han inte pratade när det beachhandboll. Det var liksom, när kom jag på att han skulle beachhandboll. Vad tycker ungarna om det här liksom, du som umgås med dem? Vad säger de efteråt här? Vad pratar de om? Alltså de är så nöjda, fast vi har vunnit eller förlorat. Alltså de är nöjda med spelet, de är nöjda med att var här och kamraterna liksom, och såklart vill man vinna, vill man vinna varje match, men det är viktigast att ha lite roligt alltså. Hur mycket skulle du säga att såna här samlingar kan påverka träningsvilligheten resten av året och fortsätta med sporten? Alltså tänk att vänta här, kommer man få komma hit här liksom? Ja. Alltså, vi har ganska hög träningsvilighet i de ungdomslagen vi har i HK Björnen, så de kommer oavsett, men det är klart, om man är med om detta på sommaren så tror jag man kämpar lite extra också. Hur mår ungdomssektionen annars, HK Björnen? Vi vet att seniorerna kämpar. Ja, men ungdomarna mår bra. Det tycker jag. Vi har ett pojkar 16-lag. Sen har vi ett pojkar 14-lag. Sen är det pojkar 12, flickor 12. Pojkar 10-11 började jag. Sen så är det lite småkullar där under oss. Det bubblar lite i Sjöbogrytan ändå. Ja, det gör det. Vad är dina bästa minnen av Åhus Beach genom alla tider? Åhus Beach handboll? Ja. Det är frågan. Alltså, som spelare eller som ledare? Vad som helst, som människa. Jag tar två då. Ja. Som spelare var det nog att spela final med ekologerna på fullsatt centerkort när jag spelar juniorhandboll. Precis här bakom. Ja, men precis. Ja. Det var häftigt. Och som spelare, som ledare, det var så jävla härligt att se ungarna som är glada hela tiden och spelar handboll. Jätteroligt. Härligt. Micke Andersson från HK Björn. Sluta aldrig, kom hit. Never!